Hej och välkomna till filmen Expedition Pike. Jag heter Rasmus och är en av medlemmarna i FRE Fisketeam. Det var någon gång i mitten av december när vi bestämde oss för att vi skulle göra en resa under påsklovet och vi ville testa något nytt. Vi ville fiska någonstans där vi aldrig varit fiskat förut eller varit förut. Så vi ringde in Oscar och vi fixade en stuga där vi har bott i 4 dagar och fiskat. Och resan blev helt magisk. Vi lyckades knipa 3 stycken nya PB:n. Och ja, det har varit en riktigt rolig resa och en fantastisk upplevelse. Här får ni se det. Ja, då har vi fiskat i 15-20 minuter kanske. Ungefär. Tog jag en liten gädda, typ dryga 2 kilo eller någonting. Ja. Jag ska få simma tillbaka. Liten tjockis. Sådär. Härligt. Första parken. Ja, då drog jag på en gädda. Lite större. Vad väger? 4. Väger ja, ungefär 4. På. På Lucy från Isaks Gear. Riktigt schysst gick. Ja, ska vi släppa tillbaka nå? Nu du vänta, vi ska mäta den också. Men plocka bort ingen så mäter jag fort. Perfekt. Ja, där borta är Emil och Filip. De verkar ha lite tekniska problem med att kasta upp drag på en brygg. Men vi står här med lite fisk. Står de där uppe med. Ja. Åh, herregud. Då släpper vi tillbaks Fearen. Han är pigg. There she goes. Härligt! Alltså, du får fan åka längre fram. Jag kommer inte kunna få. Är han fin eller? Vilket feta är det? Va? Vilket feta? Pink. Blue star. Den är medans där borta. Ja. Jag ska få. Jag vill åka upp jämsides. Jag ska bara ta handen av den här. En lite mer. Så jag kan ge. Ja, jävlar det. Jag kan inte ta i båten. Ska du ta i båten? Ja. Så Rasse kan få telefon. Har ni ankar i? Nej. Nej, det är bara en lina. Pig chat, blå. Vi tar andra sidan. Jävla feder det här. Åh! Alltså jag flyttar lite på spöt. FRE kalsar ur. Kaos i båt. Ja, då plockar vi nytt PB till. Ja, men sväng in lite mer då. Vilken jävla vågen. Kolla vågen. Så här. Ta tag i det. Oskar, du får inte se först. Vad tror du då? Vad tror vi? 6. 6,5. Ja. Det får du ju sätta. Håll mobilen över båten. Ja. Ja, ah, över 4 borde det vara. Ja, ja det. 8 då. 7. Åh jävlar. 7,55. God fem. Ja, det är utan påsen då. Ja, fick ju på en lite bättre fisk här. 7,55, 105 cm. Riktigt tjock och fin. Härligt. Ska vi tog på en pig shad, blue shark heter den. Ska vi få simma tillbaka. Tungt. Oh, ta tagen. Nej, jag behöver inte. Härligt! Ah.
Bra fisk, Oskar. PB också. Ja. Fin liten snipa. Så de är fiska borta. Fullt upp. Krokar av det vatten. Till va? Va fan? Nu har du ju jävla grepp. Perfekt. Perfekt. Pike. Kan vara ett. Fille! Fille! There she swims away. Åh, vad kallt det var i vattnet. Wow. Ja, nu drog Oskar en till. Vi har haft, jag har haft en följare. Vi tappade precis en liten fisk. Är den bättre där? Ja. Större än de vi har fått förut, tror jag. Hoppas att du menar större än de som vi fick igår. Ja, lite större var det. Tjockis. Sakta spöt. Härligt. Så. Vi fick fisk! Fisk! Oops. Fan, gjorde du bara tång? Jag ställer om och fiskar, och nu... Jag fick med den på en film! Fick de fisk? Snyggt! Fin liten på... Nej! Kolla, de har ju fisk där borta också. Hejdå! Där simmar direkt. Oskar. Det är här. Är den stor? Nej. Är den liten? Nej. Okej. Okay. Mitt emellan. Ja, klippte på en lite större gädda här. Jag är en filmare. Ja, tog en lite bättre del här. Kan väga 3? Ja, den väger nog inte. Den har fått en liten operation. Var hos tandläkaren mer eller mindre? Ja, vi ser om man... Oj, stackan fint. Perfekt. Ja, nu kommer vi till precis till ett nytt ställe. Första kastet. In i kappen borta. De testar där borta. De får göra något kast. Så får jag fylla en efter också. Sen hade du en efter också? Ja. Vad tung då. Så måste jag lukta.
Ja. Då tog vi en liten pack till. Typ. Hur många... Oh shit, den har dragit hela vägen runt. Två kast ungefär. Ta upp den båten. Ja. Hugger hela tiden. Knubbis. Perfekt. FIFA. Hej. Simmar då? Där simmar den iväg. Härligt. Där. Där. Ser ut som din. Vilken smaskig. Nej, det här är mindre. Åh, oh, stackaren. Den kan... Ja. Oh. Man växer på som det är. Bye. Perfekt. Får ni något? Två kast, två fisk. Det är bättre. Nej, jag vet. Det är fan. Estrella och sweet chill. För det var det du på mig. Knutna viskation. Så vi knyter andra krokjärn i linan. Här, lite tafsgrejer. Torkade beten. Ja, vad tror du om den här dagen då, Emil? Sen blir bättre igår dagen. Ja, vadå då? Vad hände igår? Kan du svara på? Vadå, vem var det som var gäddkungen igår? Tre. Har börjat jäkligt segt. Klockan är ungefär 7.30. Vi tappade nyss en liten gädda vid båten. Och det är väldigt kallt. Det är vindstilla. Och ligger tjockt lager dimma. Och där borta är Emil och Filip. Man har inte heller fått någonting. Just nu fiskar vi jerkbait väldigt långsamt. Får se om vi kan lura upp någon. Ja, då är vi inte här på morgonen. Oskar tappar en fisk. Filip har fått en fisk. Då är vi istället. Tog jag en liten snipa på första kastet. Mm.
fall. Parka på sig. Ja, nu är vi ute här efter lunch. Det ligger en väldigt stark dimma över hela havet här. Och sen, det är jäkligt trött, så drog Oskar på en liten trea inne vid båtkanten. Lite mer än tre tror jag. Tjockis. Riktigt fin teckning har den. Prickig vit buk. Ska vi simma tillbaks? Här Simon. Härligt, härligt. Ta en större. De är på väg och ska skita. Skita som en riktig man. Här har vi kungatronen. Nu är det dags. Där ja, då är man färdig. Känner man som en ny människa igen. Tror fan jag gick upp en rank i manlighetslivet. Ska jag bara sätta på det top secret laserlarmsensorn bara. Klart. Nu ska vi ut och fiska. Ta den biggest gädda. Ja, jag tror jag fisk här. Och samtidigt så drog någon fisk där borta också, tror jag. Ja, någon fisk där. En liten pike. Alltså välkommen så. Oj, vart det lite lång lina. Med handskarna. Ser det ut med kroken? Ser du det? Nej, jag ser, men det ser ut som att det sitter andra i järlocket. Du får nog upp fingret där. Ring på det. Upp. Tänk om den har vägt något kilo. Jag ska tjock. Nu har Emil dragit på en 3-4. Sista dagen här. I en hemgång. Så vi kan ta snackar. Nej, jag gjorde fan inte det. Oh shit, den kom upp i båtkanten. Helvete, jag såg bakom. Och så kom den precis vid båtkanten och tog. Hörde, han sitter inte bra eller? Nej. Oh jävlar. Jävlar, jag har inget svin. Ja, det vill jag ta. Jag kan ta. Skynda, fan sprattlar nu. Fan i hjälen hit då.
hoppar upp på. Ja, jag har. Ni skulle ha sett, den tog precis vid båtkanten. Jag såg hela hugget. Och jag har matgädd. Ja, tog en lite bättre gädda här. När vi driftar lite. 6-17. Riktig tjockis. Jag ska få simma tillbaks. Jag kommer härifrån. Trea kanske. Ja, kanske runt en 3 kilo någonting. Helt okej. Okay. Tog en Big Bandit skitmatt. Ja, då var en bra där. Känns det väl då? Bra. Rätt. Ja, ska vi se om vi kan landa. Ja, kanske. Tre. Kan du krocka av honom? Jag kan inte krocka med det. Ja, nu har han blöd lite. Nej, bara köpa tillbaka. Fint. Ja, ja, har Fille precis krokat den. Ganska så, ja, helt okej. Okay. Kommer Rasse och Oskar här. Nej. Ja, vi nej. Fick du med det på film? Ja, nej. Oh, jag nej. Fick inte det. Nej, du skojar. Det var så jävla synd. Fan, vi stod här och filmade lite coola bilder till... Ta i tapsen, Fille. Ta i tapsen, vi får inte tappa han. Och han sitter rakt i öga. Ta i tapsen, bara. Då, vi... Då är den landad. Nej. Vi... Oh, shit, Oskar, du hade bajsat på dig. Den tog precis vid båtkanten. Vi stod här och filmade lite... Vi skulle filma detaljer. Fuck, kan vi få ut den där? Sitter du i hjärnan? Ja. Och så kom en pike skoj, i full fick fart. Fick inte du med det där? Nej. Oh, jag stod och filmade i slow motion precis innan. Och så kommer jäddsatan och klipper till järken precis efter. Ja, nu ska vi försöka operera den här. Ja, vi stod här och filmade lite detaljer och slow motion. Så kommer den här rackarna klipp på. 50:e fisken. 50:e fisken för resan. Coolt. Här, då fick vi officiellt minus 100 i antal gäddor i våran båt. Eftersom jag felkrokade en brax. Fy fan!
Det är pinsamt att få en brax. Nu måste vi kroka av honom innan de hinner komma hit och se den. Ska vi ha den här till meta eller? Kan man till meta? Ja, varför inte? Jäklar, var det en gädda där? Pinsamt. Ja, har Oskar krokan pike här. Jävlar, är fin. Är den bra? Oh, det är en bättre gädda. Får jobba hårt. Får ta och trötta ut bättre. Oskar, sätt på GoPro. Oof, han rusar. Precis när du sa, jag tyckte det var någonting till höger på ekolodet. Den här är ju fin. Ja, nej. Den krukar riktigt bra. Gör. Ja, får den. Den är jävligt tung. Det där är fan. Åh, oh, där är nog fan PB igen. Helvete vad fet han var. För det är med sin till så kan jag ta tag i deras båt. Här, doppar den här va? Jag doppar den här. Lasse, hit med honom. Ta tomvillen, den ligger där. Jävlar vad tung den är. Lasse, visa upp den lite här. Lasse. Helvete, nu åker vi in i stenar. Ja, men vi tar det sen. Är det från vår PB vad du menar med? Jag ska dra upp motorn. Nu är det kalabaliken. Hade du GoPro en på? Nej. Fan. Eller ja, jag fick med en liten filmstöd på. Jag har vågen. Ja, den är här. Jag tror inte mycket över. Nej, inte heller. Åtta kanske. Sju. Men det är nog fan PB. Det förra var 7,55 va? 7,55. 7,55. Och 105. Det räcker bara. Ja, vad tror du då? Jag tror fan 8. Ja, jag tror också. Han är tung alltså. Åtta 16. Uff. Alltså, Olsson. PV igen, kan du filma? 8, det är på. 16. Filmer jag på. Nu håller du handen, sådär. Fan, grattis. Igen. Fan, 8. Ska du ha dina... Nej. Jag tar lite kort. 2 PBs på en gång. Lasse. Vänta. Jag fick den. Ska du ha dem här? Du, håll i en åt helvete hårt så doppar den. PBn på en dag. 2 PBn på en dag, det är fan pjåkigt. En på förmiddagen faktiskt. En efter den så en. Ja, nu är han nästan här en farsa. Var det 8-16? 8-16. Fan vad grymt. När vi stod och tittade på lodet här, så bara, fan, det ser ut att vara något åt höger. Det är ju något åt höger. Fan, kasta lite åt höger. Meters fisk är inte. Jo, där är ju. Tror du det? Ja, den är meter. Lätt. Tror du? Ja, det tror jag. Jag vet att det är. Men jävla fet de över mage. Ja, men har inte du moppan med dig? Så. Nej, ja. Det är fan inte. Nej, jag såg det. Jo, han är prick 100. Prick 100 igen.
Då är det 108,16. Kolla vad tjockare. Riktig jävla feting. 8,16. Åh! Typ 100. Har vi inte något så vi kan hälla lite vatten på honom? Har inte ni ett öskorv? Nej. Nu ska vi få bort det där. Vänta, vänta. Oh, håll i hårt som fan, Oskar. Oh. Där har vi. Det är lite fett klämma överallt. Härligt. 8, 16. 100 cm prick. Ja, här drar Oskar en riktigt fin fisk igen. 8, 16. Prick 100 cm. Riktigt tjock. Grymt vacker fisk. Ja, ska vi se om jag tillbaks. There she goes. Härligt! Det var sista kvällen, sista ljuset och sista viken. Vi visste att det gick stor fisk i området, då vi tidigare tagit en på 7,55, 105 cm. Solen tryck på och det var vindstilla. Och plötsligt mitt i ett kast så bara tog det stopp i grejerna. Och jag satte in ett förjävligt mothugg. Det tog tvärstopp alltså. Och jag kände hur det bara började gunga i spöet ordentligt. Och det var en lång och härlig fight. Och när han äntligen kom upp till ytan så visade sig vara en bättre fisk. Nu har Emil smält på gädda. Tunggång. Känns lite som en större. Femma är det väl? Nu är vi inne på sista timmar på dagen. Och vi har haft några följare här på det här stället. Där ja, vi är tillbaka på samma ställe som Oskar tog. Oskar tog sin 7,55. Och även de har haft ett par följare. Och nu så fick jag på en lite finare. Den är fin, Emil! Han känns lång. Är han lång? Vill du ta hoven då? Hur stor är han då? Kanske PB. Emil, hur hård slir har du? Ta lös, ta lös. Låt den trötta ut, fäll upp på den. Den ligger där bakom mig. Rätt stor. Ja, den såg bra ut. Den där ser bra ut. Den ser jävligt bra ut. Jag har inte sett den. Jag ser den här. Den där är fin. Ja, det där är fan en bra pike. Ta det lugnt på Emil. Pipas under hoven. Jävlar vad bred han är. Jävlar. Ta den hit, jag kan ta den här direkt. Nej, vad fan, bara Fille får ner den här. Bara du får den i nätet liksom. Men det ser ut att sitta lite bra. Den här är nog för liten. Börja med på den här igen. Satan vad tjock den var. Ska jag ta den eller? Ta fan den alltså. Ja, ta den du då. Ja, den här hoven verkar fan. Ja, den där är fan. Ja, oh, jag tror han börjar dra. Den sitter inte så jävla bra. Ta honom du kan. Jag släpper. Jag känner att ingen... Fille, gör dig redo för att ta. Ja, oh, Fille. Ta den nu. Men jag har annars. Ja, men nu är jag på väg dit. Typ. Ta mig i allgrepp. Den kommer han komma ut. Jävla gap. Emil. Andra sidan. Nej, ta honom. Fin. Det är fin. Härligt! Den där är tung. Så fan! Vad var det på påsen då? Den ligger där bakom dig.
Hur ska du ha hål? Emil, håll den i båten innan. Hör du, Emil. Det där är... ta min våg, den bäst. Ja, den är bra. Det där är nog fan en sjua. Ja, det där... Den ser ut som min. Den är fan tjock alltså. Den var fet. Härligt! Vad fan? Vi trodde att när ni började närma er oss, vi trodde att ni ville dra hem vi. Nej. Jag tänkte satsa pengar på dem, jag vågar inte. Den här satt inte bra. Sitter ju för fan helt in i käften ser ut som. Ska du hjälpa? I och för sig, Filler, du kan lägga till boxen, han kan ju ta den i våran. Eftersom vi ändå ska väga den. Varför får inte vi väga fiska? Ja, men orkar han inte ens? Då lider du med. Den där är fet den. Fylle, tömmer upp på det. Vänta, du har den mina fingrar. Ja, här. Grymt kul. Med två bilderna. Grymt kul, nytt PB Emil. 907, 105 centimeter. Ta en så på ryggen. Grymt snygg fisk. Ska vi releasa han? 907, 105 centimeter. 3. Nej, 105 var det. 103 var det väl? Nej, 105. There she goes. Härligt Emil! Satan, så nice release det blev! Härligt alltså! Härligt! Tummen upp! Då var denna filmen slut. Hoppas att ni gillade filmen och gilla och prenumerera och kanske lägga in en kommentar med en fråga eller vidare. Så ska vi försöka att svara på det. Vi vill rikta ett stort tack till hela Oström-familjen som har gjort denna resa möjlig. Och vi vill även ge ett stort tack till Esox Gear, a.k.a. Steve McWay. Vi hoppas att du gillar den här filmen och med din gillning och din kommentar tillsammans med din prenumeration så kommer vi att försöka göra ännu bättre och ännu fler filmer. Så ses vi nästa gång. Skitfiske.